Ja. Det är Rockys hår. Ja, det är Rockys hår som ligger där. Rocky, kan du komma? Titta. Man kan äta det. Nej. Loss. Det är Rockys hår som gick sönder. Vad sa du? Det gick sönder för Rockys rygg. Man kan kasta där. Bra Rocky. Bra. Duktig kille. Kasta lite mer då. Han hoppade. Ja. Åh nej. Ska du också sparka? Nej, vi kan kasta. Ja, du kan kasta. Men inte där. Oj! Ta lugnt, det gör ingenting. Vad sa du? Det gör ingenting. Det gör ingenting. Jag var gärna på nu. Ja. Vi ska ta högt uppe. Prova. Ska vi prova? Titta. Du måste ju kasta snäll. Kasta också. Vad är det, Julie? Vad är det där för min? Oj, jättestor. Oj! Du kastade i huvudet på Rocky. Och nu är han det. Nu är han blöt. Ja. Han är så knasig kund. Vad sa du? Det är så knasig kund. Är han en knasig hund? Mm. Ja. Där. Mamma, han gör den till just istället. Nej, inte så. Lyssna på honom. Oj, vilken stor gubbe. Mamma, Ja. vilken stor gubbe. Det är en stor snögubbe där. Ska du gå och ställa dig bredvid den då? Fångade du snön? Hundar gör så. Hundar gör
så. Gör hundar så? Vad är jag på med? Ja, vad håller du på med? Jag är en bullock. Nej, inte så, Julie. Nu räcker det. Nu räcker det. Inte mer snöplocker nu. Nu ska vi gå in, gumman. Nej, Jo, jag måste leka. ja. Men vi ska gå in också. Jag älskar snö. Jag älskar ju snö. Ja. Au! Mamma, Ja. jag gärna lite. Sen vill jag är en ängel. Ja, gör en ängel då. Först stoppar jag. Ja. Och så gör en ängel nu då. Först lägger jag på. Då ska man ligga på rygg. Och så gör man ängel då. Whee! Och så äter du lite snö också. Äter änglar snö? Jaha. Är du en liten ängel? Nu ska vi gå in.